en spännande tid vi står inför. Hela näringslivet står inför en stor klimatomställning, inte bara i Sverige utan i hela världen. Och vi hoppas på att de svenska företagen ligger främst i det racet. I den omställningen så är ju el- och energifrågan ytterst väsentlig. Och med mig här idag så har jag Anna Borg som är vd för en av Europas största elleverantörer. Och du blev också utnämnd till näringslivets mäktigaste kvinna, så jag får gratulera till det. Tack så mycket. Och välkommen till Göteborg och Västsverige. Tack. Jag tänkte fråga dig, vad är det som ligger närmast till hands för eran del för att tillgängliggöra elbehovet för svensk näringsliv? Men det är precis som du beskriver, en väldigt stor utmaning eftersom det är en utveckling i ganska högt tempo och en ganska stor förändring, men samtidigt fulla möjligheter skulle jag säga. Och Sverige är ovanligt väl positionerat för att kunna verkligen ta en plats där också. Men det vi kommer behöva göra, inte bara från Vattenfalls sida utan från alla energibolag och många delar av samhället, det är att se till att det kan byggas mer elnät och mer elproduktion. Och då ska den elproduktionen vara fossilfri och kostnadseffektiv. Så en mix av alla fossilfria kraftslag. Spännande. Och jag förstår att det här är en stor omställning för er och ja, för hela Sverige och för hela världen. Ju. Om vi då zoomar ner, hur ser det ut för er del här i Västsverige? Vi har ju flera intressanta projekt här nere. Dels har vi väldigt många kunder i det här området som vi har relationer med sedan länge och också är delaktiga i deras utveckling kontinuerligt. Men vi har också specifika diskussioner om omställning av hela affärsmodeller och värdekedjor. Till exempel med Preem eller med ST1. Och då diskuterar vi också det faktum att vi har för avsikt att bygga flera stora havsbaserade vindkraftsparker utanför västra och södra Sverige som vi hoppas ska kunna bidra till det här. Ja, och sen vet jag att ni idag lanserade en nyhet att ni går igång med en förundersökning för mindre modulära reaktorer på Ringhals. Ja. Kan du nämna någonting om det? Absolut. Och precis som jag sa tidigare så kommer vi behöva alla fossilfria kraftslag för att möta den här utmaningen. Så det innebär både havsbaserad och landbaserad vind, men det innebär definitivt kärnkraft. Mm. Och jag är väldigt glad över att kärnkraften nu betraktas som en naturlig del av det svenska energisystemet igen. Och jag är framförallt intresserad av den här utvecklingen kring små modulära reaktorer. Mm. Och där har vi en förstudie på gång just på Ringhals för att se om vi ska kunna bygga ett par stycken sådana där. Mm. Och idag som du säger så går vi då ut och talar om att vi tar nästa steg i det här jobbet, vilket i det här fallet innebär att vi sätter igång det arbete som behövs för att göra en miljökonsekvensbeskrivning. En sån behöver man ha när man ska lämna in en ansökan. Vi diskuterar också med leverantörer och kommer att göra en down selection till ett lite färre antal leverantörer innan året är slut. Och sen så kommer vi dessutom att förbereda för att kunna hålla ett samråd i det här området till hösten med de som är berörda. Och när tror du att i bästa fall man skulle kunna ha en sån här reaktor på plats? Ja, det vill ju alla veta. Ja. Och det finns ju inget exakt årtal och det är inte bara att beställa dem och få dem hemskickade heller, utan de håller ju faktiskt på att utvecklas fortfarande. Men jag har sagt och säger fortfarande att min tro är att i bästa fall kan vi ha dem på plats i början av 2030-talet. Mm. Men då måste de tillståndsprocesser och prövningar och annat som behövs för att vi ska kunna bygga också vara på plats. Ja, är det någonting annat som du ser skulle hindra er i den här snabba omställningen? Jag ser egentligen att tekniken för att göra det här finns. Kunskapen om vad som behöver göras finns också. Och kapitalet som är villigt att finansiera det här finns i de allra flesta fall också. Utan det är genomförande förmågan nu. Kan vi samla oss, alla vi som har ett intresse av det här, och se till att tillstånd kommer på plats tillräckligt fort. Att olika typer av regelverk som behövs för att den här infrastrukturen ska kunna byggas finns. Och så måste vi nog alla acceptera att det kommer finnas mer infrastruktur kring elproduktion och industri också. Ja, då kan jag säga att vi från Västsverige, vi hoppas att vi ska göra allt vad vi kan för att skynda på de här processerna. Och det känns ju tryggt ändå att Sverige har alla förutsättningar att vara ett föregångsland och också klara av det här. Verkligen. Tack så mycket för att du kom hit, Anna, och ha en fortsatt bra och trevlig dag här i Göteborg. Tack så mycket.